Ja, jag heter Johannes Svartling som sagt och är teknisk chef på Spectra Cure och vår VD heter Masoud Kayami. Lite bakgrund till vårt företag. Vi är ett ursprungligt forskningsföretag som startades i Lund som en avknoppning från universitetet. Vi jobbar med någonting som vi kallar för fotodynamisk tumörterapi. Vi brukar förkorta det PDT efter den engelska förkortningen. Det går ut på att man kombinerar ett läkemedel som aktiveras av ljus och så lyser man på den vävnaden då som man vill behandla med hjälp av laserljus. Och vi är då ett medical device-bolag, det vill säga vi utvecklar den här tekniken som behövs för att göra belysningen med laserljus och göra dosimetri, det vill säga hur stor ljusdos ska levereras och hur ska man styra den här ljusdosen på korrekt sätt. Och till det här själva instrumentet då som vi har tagit fram så finns det en mjukvara som vi kallar för iDose som styr det här. Vi fokuserar på behandling av prostatacancer som den första indikationen och en subgrupp av den här indikationen som är då återfallscancer av patienter som har då behandlats av strålbehandling tidigare. Jag kommer tillbaka till det där lite mer i detalj. Vi grundades då 2003 som en spin-off från universitetet i Lund. Men då hade man redan jobbat på det här ganska länge då, sedan slutet på 80-talet och början på 90-talet med den här tekniken då, på universitetet. Och man har ganska lång erfarenhet av behandlingar kliniskt när det gäller ytliga cancertumörer, det vill säga vissa typer av hudcancer, vissa typer av cancer i slemhinnor. Och man har behandlat mer än 3000 patienter i Lund med de här ytliga tumörerna. Det är tre professorer i Lund som ligger bakom bolaget. Det är Katarina Svanberg, professor i onkologi, det vill säga cancersjukdomar. Sune Svanberg, professor i fysik. Och Stefan Andersson Engels som också är professor i fysik. Och vår styrelse ser ut så här. Det är grundarna som sitter där och sen så har vi Ingmar Kihlström som är vår ordförande. Han har en lång bakgrund inom läkemedelsutveckling i många svenska läkemedelsbolag. Och vår VD sitter där också i styrelsen. Vi jobbar med ett antal partnersjukhus i den här utvecklingen. Och då är det Skånes universitetssjukhus förstås i Lund och Malmö. Vi jobbar med Princess Margaret Hospital i Toronto i Kanada. Och University of Pennsylvania Hospital i Philadelphia i USA. Och dessutom har vi ett visst samarbete med University College London Hospital i London. Det som händer just nu då, en väldigt snabb överblick, jag kommer tillbaka till det här också lite mer i detalj. Vi har en pågående fas 1-studie för behandling av återfall av prostatacancer. Och den har precis tagit igång då i Toronto. Vi kommer starta upp den här studien även i Philadelphia, men där väntar vi fortfarande på klartecken från den etiska nämnden där. Så det är en del byråkratiska saker som bromsar upp där. Nu kommer en liten animation här som visar lite grann hur det fungerar då när vi gör den här behandlingen. Här visas då hur prostatan är positionerad. Den sitter under urinblåsan. Och tumören sitter då någonstans i den här prostatakapseln då. Med hjälp av ultraljud så för vi in nålar i den här till där tumören sitter och in i prostatan. Och med optiska fiber i de här nålarna. De här optiska fibrerna gör då att vi kan leda in laserljuset till tumören. Och den här lilla animationen då ska illustrera när vi då skjuter sönder de här cancercellerna. Den här är kanske lite väl naiv, den här bilden, men ger någon slags bild av hur det fungerar. Det som är unikt med vårt system det är att vi inte bara lyser för att behandla tumören. Vi lyser även för att analysera tumören. Vi kan göra spektroskopiska mätningar av själva tumören och vävnaden och på så sätt under själva behandlingens gång se hur behandlingen fortgår och styra dosen på rätt sätt. Utifrån det. Man tittar på vad vi har för bakgrund då till den här utvecklingen så har vi gjort prekliniskt underlag på studier på hund, gjorde i Uppsala. Vi har gjort en pilotstudie i Malmö och i Stockholm på 4 patienter. Och sen har vi då den pågående fas 1-studien som har precis har börjat. Själva
behandlingsproceduren när man gör en sån här behandling, den tar ungefär 2-3 timmar. Och den görs då i en operationssal under narkos. Det här är då bilder från behandlingen i Toronto som vi genomförde för 2 veckor sedan. Om man ser den första bilden så ser man då vårt instrument och ansvarig läkare som gör behandlingsplanering. Hur den här dosen ska levereras till prostatan. I mittenbilden så ser vi hur han placerar in de här nålarna med hjälp av ultraljud. Och sen i den sista bilden så ser man själva behandlingen när den fortgår. De optiska fibrerna är de här röda stråken som man ser. Och det röda man ser är faktiskt laserljuset som läcker ut lite grann ur de optiska fibrerna. Så statusen då för våra studier är att vi har startat den här fas 1-studien och för lokalt återfall i Toronto. Och studien är designad så att vi ska behandla mellan 12 och 36 patienter i den här fas 1. Och antalet där beror på vilken slutdos vi kommer att landa på. För vi höjer dosen successivt här, en sån här doseskaleringsstudie. Så beroende på hur hög dos vi måste ha så blir det ett visst antal patienter. Mellan då 12 och 36. Så mest sannolikt kanske runt 20 patienter. Därefter kommer vi att fortsätta studien i en fas 2 och då behandlar runt 15 patienter på den dosnivån som vi har fastställt i fas 1-studien. Och sen kommer vi behöva genomföra en större fas 3-studie innan vi kan gå till marknad. Och då är vi någonstans en 2021 eller så. Lite bakgrund till varför vi har valt just att återfalla prostatacancer som vår första indikation. Då är det så att det finns ett tydligt kliniskt behov här för den här patientgruppen. För det finns egentligen inget bra behandlingsalternativ för de här patienterna idag. När man har strålats så kan man inte upprepa den här strålningen. Så att om cancern kommer tillbaks så är den behandlingsvägen så att säga uttömd. Man kan inte operera de här patienterna i allmänhet heller eftersom vävnaden är så pass... Det har skapat så mycket ärvvävnad och sånt i vävnaden så att de är väldigt svåropererade. Så det är ingen standardmetod att operera dem. Så det man normalt ger idag är att man ger hormonbehandling som fördröjer tillväxten av tumören. Men det är ingen bot utan det är någonting som så att säga, trycker ner tumören men inte botar patienten. Lite översikt på hela prostatacancerbehandlingsgången och hur marknaden ser ut här. Det är omkring 600 000 män som får den här diagnosen i USA och EU varje år. Och av dem så är det väldigt grovt ungefär en tredjedel som får extern strålbehandling, det vill säga behandling under strålkanon. Och av dem så är det runt en tredjedel, någonstans mellan en fjärdedel och... en tredjedel, som får ett lokalt återfall så småningom. Så omkring 60 000 män då per år som drabbas av detta. Och det är då den gruppen som vi tittar på här i första hand. Sen de andra 2/3 av alla diagnoser, de går då till andra behandlingsalternativ. Det vanligaste då är operation, det är ungefär en hälften av alla patienter som opereras. Och sen är det som börjar bli mer och mer vanligt idag det är att man går en aktiv kontroll, det vill säga att man gör ingenting utan man följer upp patienten och ser hur cancern utvecklar sig. Brachyterapi är en annan typ av strålbehandling där man strålar tumören inifrån med hjälp av små radioaktiva korn som förs in i prostatan. Sen finns det lite mer nischartade och kanske mer experimentella metoder då, som HIFU och kryoterapi. HIFU är High Intensity Focus Ultrasound, det är en form av ultraljudsbehandling. Kryoterapi innebär att man fryser ner tumören med en väldigt kall nål som man för in. Så man kan ju säga att vi siktar på den här lokala återfallen som är vår första indikation. Men på sikt så vill vi förstås kunna föra in den här metoden även för som en förstahandsbehandling då, som ett alternativ då till strålbehandling och kirurgi. Vår utrustning då kallar vi för P18 med IDOS. Den har 18 stycken lasrar som då kan kopplas till 18 stycken optiska fiber som då förs in då i prostatan. Vi har en optisk omkopplare i den här maskinen som är patenterad som möjliggör då att man kan skifta mellan behandlingsläge och övervakningsläge. Och den här mjukvaran IDOS som styr hela den här
behandlingen. De fördelarna som vi kan se med det här systemet, det är den här metoden, det är att det är en minimalinvasiv procedur. Man sticker bara in nålar. Det är ingen öppen kirurgi då, som jämfört med när man opererar ut prostatan. Det här är en upprepningsbar metod till skillnad från strålbehandling. Man kan göra det flera gånger. Det är relativt låg risk för svåra biverkningar eftersom det här läkemedlet som vi använder, det ljuskänsliga läkemedlet, det är redan godkänt i de flesta länder för en annan indikation. Och det ges bara i en dos. Och det har inte visat sig ha någon särskilt allvarliga biverkningar. Sen menar vi att vår metod kan vara kostnadseffektiv för vården. Det är inga stora investeringskostnader i den här utrustningen jämfört med till exempel strålkanoner då, som man använder vid strålbehandling. Lite marknadsbakgrund och själva marknaden för prostatacancer. Den globala marknaden då för prevention och behandling beräknas nå $50 miljarder i år. Vår behandling liknar rent tekniskt brachyterapi, som är en etablerad metod på marknaden idag. Det erbjuds på de flesta större sjukhus och kliniker i västvärlden. Och som sagt, det finns idag inga bra behandlingsalternativ för de här återfallscancerna då, prostatacancer. Och myndigheter i EU och USA söker aktivt efter nya behandlingsformer för den här gruppen. Sen finns det en stark trend för livskvalitet och inte bara överlevnad för prostatacancer rent generellt. De stora biverkningarna vid prostatacancerbehandling generellt är ju inkontinens och impotens, som drabbar en väldigt stor del av alla som behandlas med strålning och kirurgi. Och vi menar, eller vi hoppas att vår metod kommer kunna ha lindrigare biverkningar i avseende på de här inkontinens och impotens. Vi tänker oss att vi kommer erbjuda behandlingspaket. Vi kommer alltså inte sälja det här själva instrumentet, utan att vi kommer sälja enskilda behandlingar. Själva instrumentet då kommer vi då att låna ut eller leasa ut till sjukhus och kliniker. Behandlingspaketet, i det ingår då de engångsartiklar som behövs för att genomföra behandlingen. Och det är framförallt sterila optiska fiber och sterila nålar. Och sen kommer det då ingå något sätt att hantera den här själva utrustningen då, till exempel en kod eller en RFID-tagg som möjliggör att man kan använda instrumentet. Sen behövs det här ljuskänsliga läkemedlet, och det utvecklar inte vi, för vi är inte ett läkemedelsbolag. Det finns redan på marknaden och distribueras idag av Novartis. Vi tänker oss att man kan antingen licensiera in det här och sälja tillsammans med behandlingspaketen, eller också så får vården då köpa in det själva genom, alltså som ett vanligt receptbelagt läkemedel. Så att den initiala marknaden då, det är de här 60 000 återfallspatienterna varje år i USA och EU. Och vi räknar då på ett pris för vår behandling på 35 000 euro. Och det är satt i relation till vad andra behandlingsformer kostar idag. Till exempel brachyterapi eller strålbehandling. Och därmed så ser vi då en totalt värde på den här marknaden på 20 miljarder kronor på den här initiala indikationen. Vi har rätt många patent som skyddar vår teknik. Vi har 5 patent på själva hårdvaran, instrumentet. 2 patent på engångsartiklar, det vill säga de här nålarna och optiska fiberna. Och 5 patent på själva styrningen, då, de här iDose. Och de här, jag kan gå tillbaka till den där. Och de är i princip globala eller worldwide patent, alla de här. Så vi har dem i Europa, USA och dessutom flera länder i Asien då, som Japan, Kina, Australien bland annat. Så varför tycker vi då att man ska investera i SpectraCure? Ja, vi har ju en unik och patenterad teknik. Det finns egentligen ingen annan kommersiell aktör som jobbar med precis samma sak. Och med den här första integrationen då, så kan vi då nå relativt snabbt och kostnadseffektivt nå marknad. Och det är en stor marknad som hägrar här. Och vi har ett starkt advisory board som ligger bakom det här. Flera namnkunniga personer i USA och Kanada som hjälper oss i den här gången.
Ja, därmed tackar jag för mig. Ska du slå den ner där så blir det bättre för kamerorna. Ja, just det. Du var teknisk chef. Ja. Vad innebär det? Det innebär att jag är egentligen ansvarig för den tekniska utvecklingen av det här systemet. Och jag jobbar mycket med planering inför de här kliniska studierna som vi håller på att genomföra nu också. Så jag sköter egentligen mycket så att säga, av den operativa verksamheten i bolaget som bolaget i den fasen vi ligger i nu. Vi har ju inte någon, egentligen inte någon särskilt mycket marknad eller liksom den, eller produktion eller den typen av verksamhet. Utan det är ju utveckling vi ligger i. Och det är de sakerna som jag sysslar med. Hur många är ni i bolaget så här långt? Vi är väl 7-8 stycken personer som inte alla jobbar heltid, men fysiska personer. När man går tillbaka så det var väldigt många som drabbas av prostatacancer. Men den metod som du jobbar med avsåg endast de där man har återfall. Varför inte ursprungsfallen? Det är ju egentligen en strategisk väg till marknad för oss. Vi kan ju behandla de här första fallen också. Mm. Det finns ingenting som hindrar det rent medicinskt eller tekniskt. Men vi ser att det är lättare för oss att nå marknaden på den här indikationen eftersom där inte finns någon bra behandlingsmetod idag. Det blir lättare för oss att genomföra kliniska studier. Vi behöver inte ha lika stora patientgrupper. Och det kommer bli lättare för oss att få ett regulatoriskt godkännande av metoden där. Mm. Så det är liksom steg ett. Och sen steg två är att vi kan då expandera till att behandla även de primära tumörerna. Är det inte svårare att behandla återfallspatienterna med den här metoden? Det är inte svårare rent tekniskt. Däremot så kan man spekulera i att de här tumörerna då som har varit resistenta mot strålbehandling, att de skulle kunna vara resistenta även mot vår behandling. Men det är ingenting som vi vet idag, utan det är en ren spekulation i så fall. För strålbehandling är en helt annan typ. Där dödar man, här dödar du genom att du värmer upp dem över en viss temperatur. Nej, vår laserbehandling har egentligen ingen värme, utan det är en kall laserbehandling. Så det är en kemisk reaktion som sker mellan lasern och det här läkemedlet som vi ger. Så det är det som dödar. Så det är egentligen en kemisk toxisk reaktion snarare än en uppvärmningsreaktion. Aha. För det finns ju i Lund ett företag som jobbar med ren uppvärmning. Man sänder in laserljus och sprider det. Och 49 graders temperatur, då dödar man cancercellerna. Ni är inne på helt annan linje. Kombinera ljuset med läkemedel. Ja, det är en helt annan mekanism som ligger bakom. Så det enda gemensamma där är egentligen laserljuset då, men mekanismen skiljer sig. Och det läkemedlet, det är någonting som måste vara med. Det är just bara ett speciellt läkemedel. Och är det ni som har tagit fram det? Nej, utan det finns framtaget och det används för en typ av ögonbehandling. Där man egentligen vill bränna bort oönskade blodkärl i näthinnan. Men så att säga, behandlingsprincipen är densamma. Det är bara att vi applicerar något på cancer istället för den här ögonsjukdomen. Så det finns, och det här läkemedlet är registrerat i de flesta länder i västvärlden. Så att vi kan då egentligen bara köpa det på apoteket eller köpa det direkt från läkemedelsbolaget som tillhandahåller det. Så när ni för in i prostatan läkemedel och sen laserljuset, då har ni en nål och via den nålen så förs läkemedlet in och i nålen ligger en smal glasfiber. Ja. Och det är glasfibern som sen då för in laserljuset. Ja, precis. Hur snabb är metoden? Själva behandlingen tar ungefär 2-3 timmar i operationssalen. Och själva effekten uppstår egentligen ganska omedelbart. Alltså att det blir som att du förstör vävnaden samtidigt som du utför behandlingen. Sen finns det en viss fördröjd effekt också. Att du får så att säga, immunologiska respons och sånt i vävnaden kanske dagar efter behandlingen. Så det är ingenting, man måste inte ligga inne i veckor på sjukhusen och sånt, utan man kan gå dit och det genomförs och man kan gå därifrån. Precis, så att i den här studien som vi genomför nu så ligger patienten kvar över natt för observation. Men i en framtid så ser vi att patienten kan gå hem samma dag som man gör behandlingen. När man för in de här nålarna så måste de ju rimligtvis träffa cancercellerna.
Hur vet du var de finns i prostatan? För prostatan är en stor körtel, synd att säga, men den är lite större än cancercellen i alla fall. Ja. Man har ju bildanalys sen tidigare på de här patienterna. Man har till exempel magnetkamerabilder där man ser cancertumören. Ja. Med bra moderna ultraljudsscanners kan man också se ibland tumören på ultraljudsbilden. Så då får man sikta på där tumören sitter. Men för att vara på den säkra sidan så vill vi oftast behandla större delen av hela prostatakörteln så att vi vet att vi verkligen slår ut alla delar av tumören som kan ha spritt sig även internt i själva körteln. Du talar om att du via den optiska fibern också kan få information om vad den ser. Mm. Och då ser man egentligen, dels kan man mäta förekomsten av läkemedlet, hur stor koncentration av läkemedlet har ansamlats i tumörområdet. Sen kan man mäta syresättningen av blodet som passerar genom prostatan. Och det är också en parameter som är viktig för behandlingsresultatet. Och sen kan man se hur väl det här ljuset, laserljuset utbreder sig, hur långt man når ut i vävnaden. Så det är de parametrarna som vi mäter. Hur framgångsrik är metoden hittills? Den är ju inte färdigutvecklad riktigt än. Nej, och där har vi ju erfarenheten då är ju de här fyra patienterna som har gjort en pilotstudie. Och det var egentligen en säkerhetsstudie där vi hade lagt oss medvetet på en ganska låg dos. Det var en av de fyra patienterna som blev av med sin cancer på 6 månaders utvärderingen. Mm. Sen har det gjorts liknande typ av behandling då gjorts av olika andra aktörer. För det är samverkande sjukhus på flera ställen. Ja, precis. Bland annat så publicerades det en studie, en fas 3-studie som en konkurrent till oss gjorde för jul precis. När de hade behandlat 200 patienter med goda resultat. Men då var det inte på återfallspatienter utan på primär tumör. De gör lite annorlunda mot vad vi gör. Men det visar ändå att metoden har en potential. Mando, ni tror riktigt rejält på det här? Det gör vi absolut. Klarar ni pengarna då? Nu har vi finansiering för att köra den här fas 1-delen i alla fall. Under resten av det här året och en bit in på nästa år. Och sen kommer vi behöva finansiera upp bolaget för att gå vidare i fas 2. Vad bedömer du tidsmässigt framgent? Är det 5 år till eller något sånt? Jag skulle säga att det är 4-5 år innan vi kan nå marknad. Någonting sånt. Mm. Och då måste du göra studier inte bara i Sverige utan även via de här samverkande sjukhusen. Mm. Och då, speciellt när vi kommer in på en fas 3-studie då, som kanske kommer behöva omfatta runt 100 patienter. Eller så. Mm. Och då kanske vi pratar om att det är 10 olika sjukhus som är samverkade. Och det är dels blir det betydligt mer kostsamt och där vet vi inte än om vi kan driva den utvecklingen själva eller om vi kommer att ingå något partnerskap med en större aktör som hjälper till med den här utvecklingen. Tror du att det kan bli 70-80% botande med metoden? Jag tror att den potentialen finns, absolut. Sen blir det ju spekulativt så att säga, när man pratar om sånt här, men det finns absolut den möjligheten. Och för närvarande eller återkommande prostatacancer fanns inga andra metoder egentligen? Nej, man börjar titta på till exempel det här med högintensiv ultraljudsbehandling och sånt. Men det är fortfarande liksom på forskningsnivå eller på klinisk prövningsnivå snarare än att det är rutinbehandling. Ska man då konstatera att möjligheterna till framgång är ganska betydande? Eftersom det inte finns några egentliga konkurrenter. Andra sen är inte färdiga än. Det är 4-5 år till. Det kan komma fram nya. Men sannolikheten att så många nya metoder för återkommande prostatacancer kommer fram är ganska liten. Ja, jag skulle bedöma att det är så det ligger till. Då var det en bra sammanfattning jag kom med. Tack så mycket för att du kom och presenterade Spectra Cures intressanta metod. Tack. Tack så då. Tack. Tack. Thank you.